göra här från startspår nummer ett. Det är jämte det orangea Volvo-skåpet här. Ja, då ska vi se. Nu är de strax iväg och där är de iväg. Det är en jämn start, men det är väl Simon Nilsson som är först iväg. Ja, Volvo-skåpet är först iväg och så har vi Rönnlö på en tredje plats. Ja, det är fight om andra tredje platsen. Det är två Saab NG där på andra tredje och sen Rönnlö får backa ner till en tredje där. Och Volvo-skåpet kommer långt ut. Så du Simon, han trynade riktigt där i långböjen när hårnålen vänder tillbaka, men bibehåller ledningen då. Så vilken kanonstart han gjorde, men så gjorde han bort sig lite och då går båda Saabarna in i alternativet, Mats. Ja, det är André Persson där från Simrishamn som är uppe på andra platsen, är den vita Saaben där, och då kan de väl bli omkörda av 52an där, Benny Ljungdahl. Han så kör ihop sig lite, då öppnar upp för Rönnlöv som övertar andra platsen här, men det fortsätter Simon Nilsson i ledning. Ja, visst är det så. Dragit på sig en lucka, men Rönnlöv har väl inte gett upp det här inte med sin Saab 900 NG då. Och sen har du ju, vad sa vi nu, Ljungdahl. Sen var det Åström, va? Och sen följer det väl en... Ja, jag tror vi har Åström på femte där, och ja, sen precis. Är det Kullberg på sista. Nu går Simon Nilsson i ledning in i alternativet. Rönnlöv har ju klarat av det. Han behåller farten över krönet. Kommer det här att räcka? Det kommer nog bli knallhårt här. Han har ju innerspår här, men ja... Ja då, han får backa tillbaks där lite, eller ja. Ja, det är Simon Nilsson som är inför varvet kvar att köra, behåller ledningen. Vi har Rönnlöv på en andra, och sen är det väl Ljungdahl på en tredje plats där, va? Jajamän, och sen är det Simon Andreas Persson på fjärde, vi har Kim Åström på femte, och då är det Oskar Kullberg på sjätte plats, ja. Ja, vad säger Andreas Persson, har ingen lättkörd bil, han åker med bakljuspunktering då, så vi ser det på Saba, vita Saaben. Men uppe i ledningen, där tajtar det till nu, Mats. Ja, nu är det tätt, det är blå något här, men det är lite fördel fortfarande för Volvo-skåpet. Ska Rönnlöv kunna hitta på någonting här i sista böj? Ja, det gäller väl att hålla sig kall här och inte riskera några flaggor här med. Ja, nej, det är hitseger till Volvo-skåpet, Simon Nilsson från Örkelljunga. Vi har 5 poäng till Rönnlöv, och sen är det då Ljungdahl som kommer ta tredje platsen. Vi har Persson bakhjulspunka väl som ska kunna ge ut fjärde platsen, ser det väl ut som. Eller får han ge sig på målrakan? Ja, det är nog...